Hej på er och välkomna tillbaka. Eller är det mig som ni ska säga välkommen tillbaka till, eftersom jag har varit så här borta länge. Jag har inte gjort några videos för att, jag vet inte, jag gjorde för många videos här. Och sen så kände jag att det blev liksom mer som ett jobb än att jag skulle ha roligt. Och då bara kände jag inte för att göra någonting på ett tag. Men jag har ju alltid haft planer att komma tillbaka såklart. Men jag får väl se hur ofta jag gör videos. I alla fall så ska ju Annika åka och äta nu då. Så vi låter väl henne göra det. Jag tror vi gör så här. Annika är hungrig och ledsen. Så hon åker till baren. Gör hon? Hon tar inte med sig den här evinnerliga Theon som jag hade hoppats på. Alltså de hade blivit så söta. Fattar deras bebisar. Men nej. Det blir inget sånt. Så Annika kommer nu åka till baren och äta chips och dricka någonting och se om det finns någon rebound där. Hon skulle ju kunna gå tillbaka till Alonso, men jag vet inte. Det känns som att hon... vill vi ha blå bebisar eller? Vill vi det? Alltså det skulle ju kunna vara ganska gulligt med blå bebisar. Let's see now. Food. Ja, man kan ju... Numera så kan man få värsta... maten här. Kunde man det förut? För jag tror inte det. Fish and chips. Jag älskar fish and chips. Så det gör Annika också nu. Vem är det här då? Jag tänkte hon kan ju ragga på bartenden. Men sen bestämde jag mig för att Annika inte ville göra det. Tack så mycket. När du ändå är i farten. Var tog min drinkvägen som jag hade förut? Har jag kvar den? Nej. Tog han betalt för det där eller? Hej du, vem är du egentligen? Megan. Tror vi bestämt att vi har pratat med henne förut. Hon verkar vara väl frekvent i den här baren. Det är ju första simmen som jag gjorde när jag fick Sims 4. Jag vet inte riktigt varför jag gjorde henne, men det var ju så här bara leka med verktygen verkligen. Men kan du liksom visa nunan? Jaha, och då tog hon min drink. Alltså vad är det med folk att ta mina drinkar? Hallå, det var faktiskt min, tror jag. Här är Megan i alla fall. Alltså, jag vet inte. Jag har säkert visat henne förut. För jag, ja. Det ändrar sig liksom inte. Ja, det var meningen att jag skulle dricka den. Hon bara började dricka min drink. Och Annika bara, det var min. Ursäkta. Jag tar den nu. Tack. Hej då. Okej, 7 på morgonen så är det tydligen helt dött på det här stället. På kvällen brukar det vara fullt med olika människor här. Okej, men det kanske går förbi någon på gatan. Här till exempel. Här är ju någon. En clown. Som inte verkar glad. En sån där ledsen clown går där. De borde ju... Ja, jag vet inte om jag tycker att de alltid borde ha kläder. Clownkläderna på sig. Men här borta har vi en polis vid namn Tansy. Vilket är knäppt för att jag tror bestämt att hon sitter i fängelse. Men hon är tydligen blivit polis också. Well, spelet gör inte alltid som jag tycker. Jag tyckte jag såg någon mer. Nej. Där. Här går Agneta Lechen omkring. Hon måste vara gravid, vad jag kan se. Vem är Agneta? Man vet inte alltid vem alla är. Ja, ja, den här Megan är ju ett trevligt matsällskap i alla fall. Annika får äta och prata med Megan och sen så åker vi väl och letar efter Michonne då. Så får vi väl komma tillbaka hit på, när det är kväll och inte 7 på morgonen. Hallå! Utsikten från den här baren har ju blivit väldigt mycket finare efter den där restaurangen kom ut. Alltså jag tycker det blev jättefint. Förbättra den här tomten också liksom. Sådär! Nu får vi säga hej då till Megan. Kan du kanske ge henne en kram eller någonting? Ja, säg någonting. Alltså ibland när jag letar efter en sak så är den väldigt långt bort. Krama. Så, hej då. Nu ska jag gå och leta efter mina syskon. Ska vi göra så här att vi slumpar vart Annika åker? För nu har jag typ så här inga idéer. Nej, det ska vi inte alls göra. Annika vet ju faktiskt. Och så måste vi dra pengar för att vi åkte till baren. Vänta, måste vi det? Ja, det måste vi. Det är ett helt annat kvarter. Och sen att vi åker nu, men när vi var i Windenburg så sa de ju till Annika att nej, Michonne bor inte här där vi var då. Jag tror vi var där
annars var vi där. Nej, det var vi inte heller. Var vi här eller? Ja, här var vi. Och de sa att hon bor alldeles här bredvid. Så, och det råkar vara där. Så de, vi kan säga att de pekade på det här huset. Och att Annika nu vet var min son bor. Och att vi därför får åka dit. Och jag böjer som vanligt reglerna väldigt mycket när jag gör det här. Men så får jag göra, för det är mitt spel. Jag tycker att nu var det alldeles för länge som hon faktiskt lyckades träffa något syskon. Och framförallt Michonne, så nu åker vi dit. Detta kommer dock att innebära att Michonne kommer vara tvungen att flytta sen. Ja, så är det i livet. Hon borde ju också bli vuxen snart, eftersom Annika är ju yngst av alla sina syskon. Och så Michonne borde ju bli vuxen före henne. Faktiskt. Och då kan Michonne få sluta åka runt. Vad de varit så här vänliga på en gång då. Hej, hej. Jag har liksom inte ens hälsat. Kör en... en shading. Kör en cheerful kanske. What? Har de gjort så man kan knacka på dörren? På dörren! Och där har vi självaste Michonne, tack. Sådär. Och då ska vi liksom unloada de här. Jag vet inte om man kan göra det i och för sig. Oj, nu. Första grejerna först. First things first, liksom. Jag måste hälsa på Michonne nu. Sluta prata med den där människan. Hej. Hon verkar inte så glad, nej. Knack, knack. Och det vi måste göra nu, det är ju, vi måste se till att de här blir vänner. Och hoppas att det går bra. Men om det inte går bra så är det inte alls konstigt, för att Annika har liksom hållit pengar som var Michons väldigt länge och som hon var ganska sur över att de inte försökte få från början. Och hon har ju tänkt gå till polisen många gånger eftersom hon inte fått de här pengarna, men eftersom Annika lovade så har hon faktiskt inte gjort det. Och Magdalena är fortfarande på fri fot. Jag har inte ens tänkt över det här på väldigt länge. Så frågan är om vi bara låter det där falla i glömska. Den här stackars Johanna har ju redan... det här är alltså då Michons rum. Hon har ju redan då avtjänat ett ganska långt straff. Kommer säkert snart ut till och med. Yes, jag får lägga de här. Så då gör vi det. Varsågod, Michonne. Där har du dina pengar. just det, nu har vi åkt två gånger. Så vi ska ta bort 100 här. Och sen så åt vi någonting som kostar någonting. Typ, jag tror att... jag glömde ju kolla vad det kostar. Om vi chansar på att drinken och maten gick på 30 tillsammans så får vi 28. 283 kvar där. Så. Så kan vi koncentrera oss på att försöka bli vän med Michonne. Ask for a small loan. Gör inte det. Men nu verkar det ju i alla fall gå ganska bra. Vad skönt. Okej, de blir vänner. Det vore väldigt bra. Undrar om Michonne i och för sig inte redan är vuxen. Det får vi kolla sen. Eller kan vi kolla? Nej, det kan vi kolla nu. Och hon är fortfarande tonåring. Okej. Okay. Men hon måste ändå flytta nu. Vad härligt det är att de äntligen har träffats igen. De har varit från varandra så länge. Nu har de ju bara den här dagen. För sen så kommer... Sen så kommer Michonne att bli förflyttad och Annika kommer återigen inte veta var hon bor, vilket är jättejobbigt. Det är tur att de här inte vet att Annika har rymt, för att då skulle det bli problem nu, kan jag säga. Vem går där? Är det Alonso? Ja, det är det. Hej du. Och han går bara förbi. Nej, han kommer in här. Hej du. Oj, oj. Michonne har gått in på sitt rum. Om vi kan göra... Nej, ja, jag kan unlock då. Okej. Okay. Ja, men jag vill ju inte att Michonne ska komma dit. Jag vill ju att Annika ska komma dit. Ah. Sitt där. Och sen då? Share secret. Ja, hon slog ner rumpan där i alla fall. Aaron Boya.
Är säkert? Oj då. Nu har vi fått upp det gröna väldigt mycket, men tydligen så är det så här, man måste få upp det gröna och sen efter ett tag så blir de vänner. Jag förstår inte riktigt det där. Jag tänkte jag skulle ta ett snyggt kort på Mission som jag har till exempel titelbilden eller vad det heter. Undrar hur nära man ska ta. Det undrar jag alltid. Sen eftersom jag alltid klipper in en bild på Annika så vill man ju inte ha en bild av henne i bilden som kommer bakom, för då blir ju dubbel Annika. Det blir jätteförvirrande. Notification wall full. Men se om jag bryr mig. Nu är Annika trött igen, vilket är lite konstigt. Men så trött är hon inte. Det är eftermiddag. Jag gillar inte utseendet på folk som är här. Så det vi gör nu är att vi avslutar det här avsnittet och tror jag. Eller är du färdig med Mission verkligen? Var tog hon vägen? Vi har fått upp det på ganska grönt i alla fall. Så vi gör så. Vi avslutar avsnittet och Annika drar någon annanstans sen och Mission kommer då att bli förflyttad. Så ni får ha det så jättebra tills nästa gång. Ha det så bra så länge. Hej då!